Hej och välkommen till Fråga LG. Idag ska vi prata om smart-tv och Pernilla är med oss ute på stan. Står här med Ronaldo. Jag skulle vilja att du hjälper mig att förklara vad smart-tv är för någonting. Smart-tv? Jo, ja, men då tänker jag liksom en smart-tv som kan göra saker liksom från sig själv. Man kan logga in i internet och liksom surfa i Google eller andra sidor liksom, eller YouTube. Helt enkelt en smart-tv som liksom vanliga tv gör inte. Liksom. Vanliga tv har bara kanaler. Och smart TV tänker jag liksom, ja, Apple TV liksom, till exempel. Man går och kollar serier liksom vad man vill och man går online liksom. Det känns som vi är nära här. Beskriv det. Ronaldo, du har ju helt rätt. Men man kan faktiskt göra mycket mer än att bara kolla på filmer. Du kan till exempel utan att koppla till andra enheter kolla på Netflix, Viaplay, SF Anytime, surfa på nätet, visa bilder från telefonen. En smart TV är ett smart val helt enkelt. Jag heter Sofie Hedman. Du kollar på Fråga LG. Tack för ikväll.